jag filmade. Nej, han börjar backa. Ah, han puckade bort mig, han såg vad du skrev, Bebbe. Nej. Jo, han puttade bort mig, jag kan inte kontrollera. Nu kommer jag dö. Han kommer putta bort mig! Kör fortfarande bakåt. Ja, han kommer fram till samma ställe nu. Gasa, Bebbe, gasa! Han kommer! Nej, han kör mot dig, Bebbe, han kör mot dig! Stopp i lagens namn! San Pedro polisstation! Ja, just det! Ja, just det! Han dog!